massor med talgoxar. Det kommer massor med talgoxar. Mm. Två talgoxar kom det. Två talgoxar. Två talgoxar. Två talgoxar var du. Jaha, var det andra fåglar då? Ingen nötskrika. Nej. Var så andra den lite nida. De där är snida. Ja, vad heter de då? Alltså de där då. Kommer du ihåg vad de hette? Ja. Kål. Träst. Alla de där heter Träst. Men vad heter den då? Det är pilfinken. Vem är det då? Och sen var det nog gråsparven. Där då? Mm, det är gråsparvhanen. Vad är det? Mm, det är bergfink tror jag. Vad är det? Gulfink. Vad? Det är gulsparv. Mamma minns inte. Jag håller lite. Jag fick så mycket mus. En kolsast igen. Ja, titta. Jag slår en kol. En sån där är det. Mm, precis. Vad är det där då? Det är en sidensvans. Vad är det? Den kommer jag inte ihåg. Kommer du inte ihåg den? Nej. Kommer pappa ihåg den då? Kanske det. Pappa måste komma nu då. Okej. Okay.